silk and picking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive and win a kiss. If you want some never just let me know. Det är ju blött. Ja, här har han. Här är jag. Blyg av, va? Här är jag. Jag är en blyg norrbottning. Ja. Ganska glad att få vara nära en härlig burman. Vem är du förresten? Du, jag är ju Urban Nilsson. Jag har hand om den här fantastiska Valla-trailern. Och så lite grann om personalen som är inuti den också. Ja. Vi går runt får vi se lite grann hur det ser ut i alltså precis. Den är ju ganska stor. Våran trailer när vi kommer in i den om en liten stund är ju 75 kvadrat. Och hur kan en trailer bli 75 kvadrat? Ja, vi ska se här hur det egentligen går till. Det är som Kalle Anka. När vi kommer till en arena så tar det ungefär 1 timme för oss att slå ut hela trailern, sätta fram alla vallabänkar så vi kan börja ösa på inför tävling. Den går ut ungefär 1,40 varje sida. Så den blir nästan 6 meter bred. 6 meter bred? 6 meter bred. Men då är det alltså, det här är ju vanliga lastbilen och så fäller man ut den sidan dit och den sidan dit då? Precis, absolut. Ja, det blir lite plats. Det blir lite plats och ni kommer få en annan upplevelse när vi kommer in i bilen. Ja. In i kaoset som vi kan säga just nu. Nu har vi ju haft en härlig vecka här i Bruksvallarna och vi håller på att städa ihop lite grann. Lite rörigt, men jag tror att ni kommer få en liten förståelse i alla fall vad som händer inne här i. Men vi går in då. Trailern. Vi går in i trailern. Du får hänga med Burman. Det är inte alltid du får det, men nu får du hänga med. Och tittarna. Och tittarna, ja. Välkommen in i Valla-trailern. Nu ska vi gå en liten snabb genomgång egentligen. Efter ena sidan här har vi 5 bänkar. Ja. Vi rymmer 10 stycken och jobbar samtidigt inne i lastbilen. 8 vallare är egentligen hand om, vad ska vi säga, åkare, jobbar mot åkare, testar mycket skidor med åkare. Sen har vi 2 killar längst ner, kommer vi se alldeles strax. De jobbar bara med glid. Och så har vi Jocke här runt hörnet. Som förhoppningsvis är att testa, för han är inte det. Han gör bara fästvallar, jobbar bara med fästvallningar. Och om vi har en skate-tävling så är han givetvis behjälplig med andra grejer också. Men han är som det ansvarsområdet. Men hur ser det ut? Har ni uppdelade liksom arbetsuppgifter? Alltså vilka som har någon glid, vilka som har någon fäste och precis, struktur? det är ju de stora grejerna om vi säger glid och fäste. Men sen har vi ju andra arbetsuppgifter. En del har hand om kanske ett skidmärke och jobbar med mot de leverantörerna och produktutveckling på det. En har kanske hand om handstruktur och så har vi en som har hand om alla testskidor. Det är ju ungefär 100 stycken. Vi ska gå och kika lite längre ner så får vi se. Här har vi ju Lennart förresten. Det är han som kör vår fantastiska husbil i vinter. Tjena! Ja, det är startnyckeln. Han hamrar på. Han hamrar på, ja. Startnyckeln. Och det här hör ju inte till vanligheten, men tror det eller ej, då är ju Hanna Falk och hälsar på. Det är ju Falk inte här. Hanna Falk här är även min vallare. Tjena Hanna. Hej! Hanna och min vallare här då. Ja. Världens bästa vallare. Världens bästa. Jag är Jens, jag är nöjd i alla fall. lite schysst. Du är nöjd i alla fall. Jag har lite andra åsikter, men ja. Kanske en säsong till då. Ja. Nej, det är bra. Tummen upp. Här nere är ju Rickard Larsson. Han är egentligen glidansvarig. Han har fått ett par nya glasögon. Och jag tror att han känner sig ganska nöjd. Ja. Här bak i, nu står det lite skidor i vägen. Här har vi också allt som material. När vi kommer fram till att den här vallan ska vi köra med för dagen. Då har ju Larsson och Fredrik kommit fram till vilket pulver och så vidare. Och då har vi fack här bak i. Där det finns pulverburkar. Och det här är ett märke då. Ja. Och så drar man ut och så tar man nästa märke. Och ganska enkelt för oss, om vi kör på ett pulver så går de hit bak och hämtar. Och jag kan inventera snabbt hur mycket har det gått för dagen och så om vi måste ha samma valla nästa dag. Så att vi inte blir utan valla. Lite glid, samma sak har vi ju fäste, burkvallar. Och så hela vägen upp. Det blir ju mycket valler, men det är ganska skönt att ha kontroll på. Hur mycket fästvallaburkar har ni här? Jag har inte räknat exakt. Det går ju åt en del. Men man måste ha av alla märken så att man kan säkra upp utifall att Men så just det man använder. alla de här skåpen och lådorna, är det fullt med valla? Det är fullt med valla. Här är lite olika paraffiner. Man tittar här. Så
det ska finnas av det mesta. Sen gäller det ju att jobba mot leverantörer och att man får tag i bra grejer och kanske lite nya grejer. Och, Ja. så att, det är ju en kanon. Jag kan höra lite grann med Larsson. Vad har du gjort idag? Ja, vi testar lite pulver. 6 olika pulver, jag och Fredrik. Hur går det till då? Hur gör man liksom ett sånt test? Ja, vi lägger samma paraffin på alla 6 paren. Borstar och cyklar givetvis. Och så lägger vi 6 olika pulver då. Och sen kör vi upp i backen. Tar fart, håller varann i handen. Släpper vi ett givet märke. Och så vid nästa givna märke så läser vi av skillnaden mellan varandra. Byter vi skidor så gör vi samma procedur igen. Och då får man en diff då mellan paren. Och det blir ju ett resultat då. Sen går ju vinnaren vidare hela tiden då. Ja, det är så som det funkar på tävling helt enkelt. Ja, precis. Ja. Därför har vi lite uppmärkt då, så att man mäter avstånden på skidorna. Det Rickard pratar om. Vinnaren blir med 30 cm eller 30 cm. Om spetsen är så här. Då är det 20 centimeters Ja, precis. skillnad då. Ja. Och så kan smart. det skilja lite grann och så parallellt blir det så gör man ju... Smart. Men du, hur många skidor har vi i lastbilen? Oj, just nu har vi Det tror jag många undrar. Just nu har vi nog en bit över 1000 par. 1000 par? Ja, jag skulle tro det. Den här Rickard, han har ju mest. Sen har ju du näst mest då. Ja. Kanske med 45 par, men Rickard leder ju med i alla fall 150 mer än dig. Oj. Och han har många han. Oj. Vart har vi alla skidor då? Vart förvaras det? Förutom de vi ser nu här i Ska vi gå och kika stället. i ett skidskåp hur det ser ut igen? Ska vi titta i ditt skåp eller ska Det vi ta gör något? vi. Vi tittar i mitt kanske skåp. Känns bäst det. Vi kan ju börja med att visa här då att alla har ett varsitt skåp. Står namn. Hanna Falk. Theodor. Jens. Jens, vi kollar Jens. Ja, Det skulle vara lite skrämmande om det inte finns några skidor här Jens. då blir jag rädd. Då blir du rädd. Du har sålt alla. Ja, det skulle ju vara en bra slant i alla fall om man säger så. Så här ser det ut. Oj. Så jag fortsätter lite där bakom. Och. Fortsätter där bak och på andra sidan är det exakt lika många. Hur många är det per sida då? Hur många skidor har jag? Ja, men du har nog en 40-45 par. Nu måste vi kanske fråga Erik exakt. Jag är ju inte boss över dina skidor. Men du har, i det här skåpet ryms det 40 par. 20 klassisk, 20 skate. Men då är det så. Då är det många säkert som undrar. Varför behöver man så många par skidor? Ja, ganska enkelt. Vi tar 20 skateskidor. Då har man lite olika skidor som går bra om det är minus 10 grader, minus 5, 0 gradigt och plus 5. Så varje dag tar man ju fram för aktuellt före kanske 4-5 upp till 6 par, en ytterlighet åt varje håll. Och sen gäller det att hitta de här, att göra de parkerna bättre, få bättre av varje genre om man säger så. Så det är ju det vi har jobbat med under sommaren och hösten och fortsätter ända fram mot VM också. Att man hittar så bra och snabba skidor som möjligt. Snabb skida är ju ett sätt, men man måste ju också kunna åka på den. Det ska kännas skönt för dig och för din teknik och hur du åker skidor. Så det är lite olika, men man kan ju ändå se ett mönster många gånger. Man hjälps åt med många Salomon-åkare som vi har i teamet nu då. Mm. Det där med olika skidor, det är olika slipar på skidorna också. Precis. Och nummer. Vad är en slip? Vad är skillnaden på sliparna? Skillnaden på sliparna egentligen, det är ju hur mycket luft man får in under skidan, alltså hur många streck det är, och det gör man ju i en slipmaskin. Alltså en typ av struktur alltså? Exakt, det är en struktur. Och det är ju olika grovlek. Ju varmare det är, ju mer vatten måste man ju transportera bort, och ju kallare det är, ju mer luft vill man få in under skidan för att minska friktionen. Och det är någonting som vi jobbar parallellt med då dina skidor. Så har man ju det med när vi var nere hos Rickard Larsson, försöker utveckla nya slipar hela tiden. Vi kallar dem ju för likadant, men det ändras från år till år lite grann, att man hittar lite snabbare eller det går bättre att åka på uppför och så vidare. Så där är det ju ett stort jobb som görs under de här perioderna. Man tycker man vallar mycket, men det är mycket annat man pysslar med också. Ja, så det var mitt vallaskåp. Nej, det är ditt skidskåp. Mitt skidskåp, ja. Och vallaskåp, det får du inget eget. Nej, typ. Typiskt. Så det är skåp hela vägen bort över här, som Hela innehåller vägen. skidor. Det är 18 skåp, Ja. 14 aktiva och så har vi lite testskidor då. Nu har han ju dykt upp, våran fantastiska festvalla-ansvarig. Här håller han hus. Tjena! Ja men goddag. Håller på att rengöra lite klassiska skidor här. Ja, det ska väl valla upp lite träningsskidor. Perfekt. Hur mycket skidor är det som egentligen inte används, som skickas tillbaka till leverantörerna? Och det är mycket skidor som skickas tillbaka till leverantörerna. Under
ska vi säga sommaren kanske vi har testat 350 par ungefär som har gått redan tillbaka till leverantör. Så får man upp ännu mer skidor som vi jobbar med den här perioden. Och om vi säger din skidpark så kanske man byter ut 30-35% från år till år. Om man inte byter märke då får man ju ett större jobb. Men du som har åkt nu något år på Salomon, så då är det kanske det man byter ut, eller man hittar lite annan konstruktion i klister eller kallföre eller längre eller högre eller hårdare spann. Då kan det bli lite mer för någon åkare. Men generellt så kanske man byter ut ungefär så från en skidpark då. Men man testar ju kanske 100 par om man sätter in i din skidpark 15. Ja. Så att det är ju det som egentligen är jobbet, att hitta den optimala skidan. Valla en dålig skida är omöjligt. Alltså man måste hitta bra skidor och sen kommer man till rätt resultat. Precis. Alla vallarna har ju varsin arbetsplats. Det är din egen, du har den under hela säsongen. Det här är ju Micke Jonssons vallaplats. Och varför man har sin egen, man har lite egna tricks där. Man har lite olika märken på, inte märken men olika hur man vill ha ordning på borstar. Här finns det lite fler borstar och här kanske han har någon valla eller någonting, man vet aldrig, vet du. Det är lite olika och det måste man ju få ha. Själva vitsen med när vi gjorde lastbilen, det var att vi skulle höja höll på att säga moralen, det tror jag inte, men nivån och att man har en bra arbetsmiljö. Och de här bänkarna är höj- och sänkbar. Hur du jobbar, står du hela dagen och cyklar så är det lätt att man får ont i armbågarna. Vi jobbar ju hela dagarna och hela året. Sen när vi börjar använda oss av olika pulvervaller eller det avger gaser så kan vi stänga ner den här. Så det blir som ett litet kemiskåp. Och så har vi en grym ventilation inne i själva trailern. Så all luft går upp här, in och så iväg i vårt fantastiska ventilationssystem. Ventilationssystemet här inne är egentligen dimensionerat för ett stort hyreshus. Så där har vi lagt mycket pengar och vi har ett helt rum där framme där hela ventilationssystemet egentligen är. Men som du filmar här inne så är det när vi vallar som mest även med mycket pulver och som avger mycket gaser. Så att det har ju blivit otroligt bra. Ja. Det innebär ju inte att vi inte använder masker. Vi använder ju andningsmasker också. Friskluftsmasker och så. Ja. Men sån här lastbilen med varje tävlingshelg då, hela året? Den är varje tävlingshelg hela året. Vi kan säga i Europa. När vi åker över till Kanada och då måste vi plocka ihop i lådor. Och så skicka dem med cargo eller så att vi kan få tre paket per person eller något liknande. Så det är ju det stora problemet. Och man vänjer så fort att man har det jäkligt bra inne i vallatrailern. Och någon gång när man saknar den verkligen, det är ju på ett OS, då får ingen nation ha med sig de här trailern. Utan då måste man packa allting. Så då flög vi över till Korea den här gången med en container där man har alla grejer och ställer upp och bygger upp en egen plats då, eller vallabod om man säger så. Så det här är ju drömmen för de flesta. Nu har nästan alla nationer en sån här. Man trodde att det kanske bara är Sverige och Norge, men det är nog kanske 10 nationer, 10 trailrar som kommer ut på världscup när vi så det tycker jag är jättebra, att det blir kanske inte bara stora nationer som har råd med det här, utan att alla tänker på arbetsmiljön, att det blir mer rättvist på det sättet. Ja. Det är ju den som är snabbast i spåret som ska få resultatet, inte från en vallatrailer eller lastbil. Så. Ja, men då så Urban, tack ska du ha. Men tack själv Jens Burman och tack alla tittare som har varit in i våran fantastiska vallatrailer. Hoppas ni har många frågor. Kommentera gärna så ska Jens svara. Super. Tack ska du ha. Tack.